Många i Örnsköldsvik är i en högre ålder och behöver ett boende. Vi kristdemokrater har i lång tid slagits för att få fram mer boende. Får vi möjlighet att styra kommunen tillsammans med Alliansen så kommer vi att arbeta för att fler boende blir tillgängliga för personer över 85 år. Det är en viktig fråga. De äldre som har byggt detta samhället ska inte sitta hemma ensamma och inte få den hjälp de behöver och besök av hemtjänst varje dag och kväll. Rösta på KD.